blir det näst. Ja, så mycket hopp. Ja, så är det. Grymt. Nu fick vi fart. Bra höjd. Okay. Ska vi vara lite... Det är innanför cirkeln. Tyckte om den där? Nice! Wow! Ja. Åh, vad surt fan. Han blev knockad då. Jag hade bra. Skjut han. Ah, skit igen. Åh, du knockade han med. Nice. Så, ja. Tillbaks in då. Jag tror vi kan lägga oss. En kvar. Ja. På bara. Ja. De är ju här ovanför kullen. Ska inte springa. Jag ser han. Snyggt. Oj. Oh, yes, snyggt här. Ja. Hej. Måste först nejla. Ja. Han kommer två stycken. Granat. Tok. Nej, jag laddar inte ner till form. Det är automatiskt. Det är Mega Man 2.5D 1.0.1. Det är han som inte har skjorta på sig som har mer HP. Han till vänster har lite HP. Nej! Mm. Så kommer jag. Till höger om det, höger om det. Där. Vänster om hoppen. Kommer. Så snyggt. Åh, jag knockar han i luften. Han kommer ju med 110% säkerhet ligga i gräset och lukta kiss. Där är stenen, det vänster. Ja! Snyggt. Yes! Snyggt. Så ja! Så. Winner chicken dinner. Alltså, nu är till vänster om hittat ö snyggt. Jag nog tänkte. Fan vad vackert. Oj! Jag såg vad blodet sprutar från honom. Alltså. Men ut och rätt så. Oh my goodness, vilken jävla träff. Eller nej, förresten, nej. Kommer bli knöligt. Jag har inte nog med sånt. Ja, blå eller röd. Kan man hålla i då? Jag vet inte. Usan. Det här gick ju. Ja, det går. Det går. Tittar ut så väntar du nu över. Tittar ut på den sidan. Ja, så. Vi missade, jag gjorde inte han. Jag träffade dig något. Nej, det gjorde jag då. Nu har vi gått till sidan. Andra gången träffade dig. Nej.
De kommer ju. Nej, nu måste vi springa och ta dem. Jag tog dem, jag fick dem. Oh, jävlar! Ursäkta, vad var det där? Det där ska jag springa. Han är i rummet där du är. Vad är det hette? Varför dödade inte han mig? Vad fick han härifrån? Jag vet inte. Ta med en M16. Den är över våningen. Oj. Nej, jag dog. Ja, men för fan. Oj. Jag kommer och kör med vaff. Fan, vad snyggt. Du tror på den här. Eller också jagar efter de här. Snyggt. Så att bilen exploderar ju strax. Hoppa ut. Åh jävlar, kasta en granat. Go. Nej, oj. Ja, säger jag också. Ja, men den där bilen nu. Ja. Fy fan. Report. Report. Jag går på vänstern. Jag försöker flanka. Så ja. Ja, yeah, yes. Nej, men jag ser dem inte. Höger. Ah, fan. Jag fick den. Ja, för det är lite. Hela natten. Jag har ingen first aid. Nej, jag har. Där, höger hjälpa. Höger. Jag har den där precis. Höger hjälpa. Ja. Åh oh, nej, fan. What the fel person. Vad fan? Ja, du natte. Sorry. Min grej var att det såg ut som att någon du rörde längre bort och så såg ut som att någon